Nu ska jag visa krokning. Då börjar man att man gör en löpögla precis som när man ska virka. Krokningen kom innan stickning och virkning, så det är en gammal metod. Och då börjar man precis som när man ska virka. Man gör luftmasker. Så man får en luftmaskkedja. Så får man göra den så bred man... Så lång den blir, så bred blir saken man ska göra, vad det är man nu vill göra. En sjal eller så. En blå linus. Har ni sett en blå linus? Vi gör lite till. Det dabblar bra. Man kan inte göra längre än vad virknålen är lång. Då ska vi börja ta upp maskor. Och då bara lägger vi upp och låter dem samlas på nålen. På kroknålen. Vi håller kvar dem på nålen hela tiden. Där är sista. Så. Då ska vi gå tillbaka nu. Och då tar vi genom första maskan. Första maskan tar man bara en. Nästa maskan tar man genom två. Och två. Och två. Och så fortsätter man så genom arbetet. Två och två. Två och två hela vägen ut. Och där var de sista två. Nu har vi fått som små stolpar här. Nu ska vi gå i de stolparna. Tar vi första stolpen. Fånga upp tråden. Och gör en maska där. Nästa stolpe. Bara igenom. Så gör man så hela arbetet igenom. Tar vi nästa stolpe. De står ju rakt upp här. Lodrätt så de är lätta att se.
jobbar vi oss över till andra sidan. Och nu närmar vi oss slutet, ska vi se här, där var en stolpe. Och där är en stolpe. Och där är den sista längst ut nästan. Och då gör vi på samma vis igen. En maska. Och sen två och två. Och de sista två och två. Och nu har vi nya stolpar att jobba i. Tar vi den. Där är den första, vi tar den andra. Och nästa. Och så fortsätter vi så. Hela biten ut. Ja, jag har visat att jag har krokning och här är ett resultat. Man är ju begränsad med bredden på arbetet. Men man kan göra många och sy ihop också om man vill ha väldigt stor filt eller så. Här har jag gjort en sjal. Och disktrasa. Baksidan blir ett stickat utseende. Men framsidan blir så galleraktigt.